minns att det helt var otroligt spännande till att Appemoin han är donen att han inte brukte sitt ordentliga namn där han sände ischingar in till Badnablö och tog in där dit. Jag vill gärna visa munnen atterlig för Appemoin han är och det som är avhåverst jag ser tillgången till det att alla de spurningar som jag har haft vid sin ischingar jag har kunnat spursta vad han mått vi och vad han vill starta han är skriva i så forskjellige ischingar. Jag vet jag också när jag var uppbyggd för mig till att jag kan ringa ett land till att jag kan ta gitarren och visa ett nytt läs som jag har gjort till hans ischingar och så känns en reaktion och bara okej, damer han inte eller helt en kaska att det kan vara några bröjtingar och han har också kommit upp i vimersion här han har följt att det kanske skulle just analys om det sen så har vi testat det till mig så det har vi varit öliga glada för det. Ja, men ett annat som jag alltid har stått lite vid till att nu 1964 tar var upp nästan alla liv och lärarskola och tar kommit till Ischinga Sauni ut. Och nu går jag ett 10-årig lärarskola och är lium att jag tar och så hade jag det nog så stolt att jag nu kan komma ut att vi har så Ischinga Sauni bara tonliga liv. Min link lite då. Hvor du så syrgen att luita och kuletu du så. Kuletu du så. Frak följen te till nu ber mer på. Vi gång då vi flå. Kvärt säger du mer. Det är som en priktan och i rött och nu är färbostor och fär. Min link lite då. Man stod var glömt hina ferien att ta i rejer du sa. Du tack till min flej. I satuna sorg och satuna nej löjvene tvei. Och i bygd och del i fermuna her ikke tætje og tæl sitt selv. Og gav til så og skilte mun alske her vi hea terja mun indavala. Og gav til så og skilte mun alske her vi hea terja mun indavala. Og gav til så og gav til så Som barn tjekk jeg ofta opp Karajok. Bare tar jeg og færre være tvørere. Og så og hean her papen mun heie seg ute i Vannsted. Kommen opp av Karajok, så var ein jøvn brekka nian av Øslending. Så var fjallet slatt sår av Mannajok. Men kommen opp av Øslending, så hørte vi og alltid lagernar. Her åtte nok var lager. Og til høtte jeg så eilig som man ble hodtidgen av. Og det var ilt å få eia av lagene, til hun luktest eiren og fjalla lenden. Og fra badni av har jeg alltid glett meg iver av høyra lagene lata. Og det nok tog jeg har en trutjar ischingar lagene. Min linklitta lag ei, og ein ånder søti, då til søtte folk lagene søtte. Da man kom her som der åtte, så var det
okkuliga bagnar hva for å henta. Men jeg var et ångan som rante loaregg, etla gjør du lagene skaft. Hun var til glede. Og en annor ischink byrjar så leies. Jeg hørte til lov at du let her eina av reini I sett. Jeg undrar jo storlige av alt av reinen hun sa. Og så endar henda ischinjon vi ferist og I boi og I bygd. Men aldri atter til trygt kan finna som tar vi sett av reinen hun her og tullet. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bom, bom, bom. I april 2008 gav jeg fløv ut sammen med Nils Midtjord og Fuglafyrre. Det var som en nødtjør høymor åpnet seg for meg, nemlig Folketonlegren. Så igjen til utgavene, så har vi alltid haft innskje om at jeg øynene for at jeg var fløv ut, så yngste jeg at Nils for at vi av en eller annen hatt til at jeg halte at han hever øyne utrolig gav til det kommer til at tolka en tekst eller sette lov I en isching og ja, etter ischingene ikke Abba og der her var negv lov og tog helt det var døyligt at han kunne hjelpe meg. Nils, han vurste meg løgene inn I Folketonlegaheimen og Terje og Metalia takk som fire. Tog bare ordentlig glad for at han ville gjøre mer til han høyer at være vi av hese fløveutgaven. Så lørst av etter tog som tær og gjøre ved og lust. Du skal tøya morgen dagen som gav og regn og klar. Vi litt stiften og blank og narsk og tjås. Hva det som gjør Louis og Nils så særstakt? Det var ikke det som særstakt. Nei, Nei. Det var ikke en annen som gjør det. Det at det var stått for det. Ja. Stemning. Stemningsfullt. Ja. I år var 4 år her lottog av sommertønnen som Christian Black stod fire. Vi färdas rundt I landet og hava imsar konserter rundt, sammen vi bægførsk tonlagaren og utländsk tonlagaren. Vi tog noen sammen og læra noe folk å kjenne. Og I år, ute I Mykinese, her møtte vi Viloveski ur Estlandet. Sharon Weiss, hon hjelpte oss at lokkan vi til Surier. Her vi var I gang til at taka fløvene opp, og ja, det var fantastiskt. Han var så utrolig fyrkommande og fantastisk å arbeide sammen vi, og ja, vi gjør oss øynvinn rykere, og det vi da meddelig glad for.
That's a wrap. That was a good take. That sounded amazing. I have no solar ljuser att industria skoj. Hon stod i munnen gärre vid mittlom norster flöj. Och lögnligt bort hon bär med är så och hinnar mig. Ja, allt begynte vi Louise spurte om jag kunde ta flöven upp. Och till upptagna är så fann fram hemma så åkna Sverige. Att vara backa i Backa studio. Och till färre så är fram att man rör inte just organiskt att akustiskt akustisk gitarr och inte kontrabass men höftnerbass som lyser nog som upp till lånen så tätt som du kör på en kontrabass. Så alla vokaler alltså gitarr, bass, allt är tidigt upp en jobb. Och trummorna har jag tidigt upp i hotnarkesslokalen så det är ett stort rum så här det liksom finns ambience alltså rum vi så teorika eller väl finns flott upptagare lögn är alltså texten är öliga melankoliska alltså just någon issue att missa och saknar och hemlagsord men lögn är inte lukka melankolsk alltid. Men det här var rönt att li upp mot ja så det är nog så jag är nog så äkta jag är alltid nog så först att jag har valt att lägga den på texten att självt om du har något instrumenter och du har något spår alltså en stor produktion så ska du höra texten efter ett eller annat ställe och du måste spela upp mot texten till att höra sig det här som man arbetar vid. Det begynte vi till Rune Esterlund kom så år och så har jag också sitt här och arrangera. Han var så vitt att lägga grundspåren innan så tar han att han ska få en hjälp. Han är så stark upp i ackord och så han var det var det får inte få hans ord. Och så har jag kostat en lagkräcker produktion nästan så att det blir så kom jag till lilla Q-sanction bass och en gitarr. Och så det inte kom in i det här. Och jag rönt inte att klippa det för något. Alltså, det faktiskt inte alltså. För inte att drepa stämningen. Så det blir det inte till jag sen som om det är ett orkester som sitter och spelar. Så det var en ståtlig process. Rock för kontor. Spelat trummorna in i vår tragedier. Kreativ och spännande arbetssamling. Han prövar alltid också nyttast så det är spännande. Jag hade gått här kanske han stannar nära så jag sugar att komma fram här att alltså nästan ner alltså mycket så jag går in då från här nere
Nej, check out bassrummet. Bassrummet löst med nu, va? En also har spelat några kassagitarren. Och till sitter allt skapen där en som på besök. Och hon har spelat några dejliga solor i Grint. Och så var han i Rosene. Här han spelar några figurer här. Och så var det eisen att han var men ja, så har vi la bassarna då. Spelat man trumpet, mandolin, blås och sådana. Så har vi haft The Zoo. Postgrund kände det var det som är där och som koden. Ja, så det var spännande. Och jag måste nämna för boy och trampa sig inte så dansa första dans. Så det är en stor process. Finnar tar också har gjort allt färdigt där så har jag kört allt norr till Finn. Finnar Hansen och Finnar är så spelat ja så han är teacher och lagt synsäsare och overdose. Han mixar flöna och han kör äsna master. Så men så jag så helt jag att det var strukar vi en där. Det tog Väster för att till Milsen. Det är så vart för ja. Men det gör så att ta sätta en förstått upp och så flyttar det sig.